Nu stundar jul för akademiker många. Hoppas vi din uppmärksamhet kan fånga. För nu har det pysslats på ditt nya förbund. Vackra fönster glittrar på jordens mörka rund. På Nybrogatan kan du alla små verkstäder se. Förhoppningsvis får det dig både att skratta och le. Vi vill med detta skicka dig en hälsning och tack för att du valt att vara med i akademikernas fack.